Tja, tjena. Krim. Dennis. Trevligt. Jättetrevligt. Kul att vara här. Ja, jättetrevligt. Har du varit här tidigare någon gång? Nej, jag har aldrig varit här förut. Har du sett någon gång på något klipp eller något kanske? Kaknäs? Ja, har jag. Okej, jag kanske visar dig runt lite då. Jag heter Dennis, jag är 19 år och kommer från Norrtälje. På dagarna är jag elektriker, på kvällen spelar jag fotboll eller är med kompisar. Djurgården för mig är allt. Ända sedan jag var liten så har det betytt jättemycket, jag har följt dem år ut och år in. Krim Ratti, 22 år gammal, spelar för Djurgårdens IF. Min spelstil på FIFA är lite mer teknisk och passningsorienterad. När jag fick reda på att jag skulle spela med Krim var jag glad för att träffa en A-lagsspelare första gången. Det ska bli kul att träffa min nya arbetskollega, måste jag säga, en dag. Ska lära känna varandra nu och kanske lite taktiska idéer. Hur är det med skadan? Det är faktiskt bra. Jag har klarat mina styrketester och alltihopa, så jag tränar fullt nu i 2 månader. Kommer du vara med i vår? Ja, jag kommer vara med i vår. Försäsongen börjar i januari redan på vintern här. Så känner redan nu att jag har grunderna inför det året, så det kan inte bli bättre. Skönt att höra. Ja, jag blev väldigt paff. Han känns som en helt vanlig person att träffa. Det var ingen skillnad på att han var fotbollsspelare eller en vanlig person. Kör match då. Ja. Kör till 5 då. Ja. Ah, 1-0. Kan fansen vara med lite? De är fair club. 5-2. Bra spelat. Han var bra på pingis, dock så fick han en liten läxa. Men jag tror och hoppas att han är bättre än mig på FIFA. Har du någon speciell taktik när du spelar då? Min spelstil är väl mer åt försvaret och kontra. Jag själv brukar spela ganska mycket. Försöka hitta de här tekniska spelarna och dribbla. Men för min del är det tvärtom. Ja, det är lite så. Jag är lite sämre på att dribbla. Du kan ha en bra mix där i så fall. Ja, precis. Kan jag vara den som dribblar lite och du är den som sätter försvarsspelet? Precis. Då? Det är ändå ganska mäktigt att jag sitter här med en av Allsvenskans bästa spelare och spelar kortman i Djurgårdens omklädningsrum. Dennis verkar en bra kille faktiskt. Fötterna på jorden och just när det gäller den taktiska delen och FIFA, om man ska säga, så verkar han ha de egenskaperna som jag vill ha som en medspelare, om man ska säga. Du kör online också, eller? Ja. Skulle du kunna ta mitt konto efter det här? Absolut. Så kan ju vi spela lite samarbetssäsong innan och träna lite. Ja, det vore ju skitbra. Faktiskt. Vi hade fått ett rejält övertag. Definitivt. Vi kommer krossa er som är på plats. E-svenskan tillhör DIP.